Ska du filma när vi jular? Jag kommer inte ihåg vad du gör. Jag har aldrig kunnat jula hela mitt liv så. Så först det här. Det blir ju som en våld. Jag är så här. Där kommer Tom sen. Låt mig jävla kom till en snuten. Vi kan bara ta på oss. Du tar till honom att åka efter oss. Ja, men det var han som gjorde det. Jo, men jag slog han också. Nu ska jag inte se. Vem är det där? Sen nu ska jag bara göra ett försök. Det kommer inte jätteroligt ut. Det är Jessica Nilsson. Det är som är det. Vad gör grabben? Han ska jula. Ja, han ska ha pilla med. Jag vet vad. Ligger ballen där bak eller? Ligger ballen där bak? Om den skulle kunna det. Sexigt Erik, sexigt. Han är så het så. Fan vad snygg han är. Kolla jag på. Jag ska liksom bara... Vad läskigt. Jag kommer inte komma upp i benen. Jag börjar. Jag kommer inte komma upp i benen. Vi kommer bli så här med helt böjda ben. Det här kommer också nytt. Ja! Jag kommer att säga att jag blir jävla knä. Du får inte garva att jag är dålig på sånt här. Nej, jag var inte heller så jävla bra. Nu kör vi. Var det stress på mig nu alltså? Alla bara... Det här får det inte. Men gör bara. Aj fan, jag tror jag knäckte det. Aj fan. Min arm. Gör! Vinka till kameran, Erik. Var är din telefon i den? Det där var sen. Jag filmade det här. Det såg bra ut. Hur ska man göra då? Aj fan min arm. Det blir så här då. Vad fan var det där? Så. Och sen. Det kommer gå till helvete igen. Jag måste köra åt det här hållet. Så där och sen ner. Och så skjuter du från med vänsterbenen. Jag lärde mig att spela håll ju. Fan, jag fick en läxa på fotbollen att kunna göra så jag jula. Då får man dra spänn, säger jag. Man bara spänn. Jag kan inte, jag tar till. Okej. 3, 5, 7. 2, 3. Jag har landat av. Visst är det duktigt? Var du kliar? Jag har landat av. Åh, fy fan vad fullt jag har.